Välkomna till CMC Markets marknadssvep med mig Nils Brobacke, analytiker och sales trader här på CMC Markets. Det är indexsvepet, valutaråvaror, som vi börjar med. Vi kommer som vanligt att gå igenom de största indexerna, valutorna och råvaror. Har ni några frågor eller funderingar, tveka inte att höra av er till oss på marknadssvepet@cmcmarkets.se. Ska börja med att gå igenom om vi har någon viktig statistik här i veckan. Som alla känner till så har vi kalendern i plattformen som visar viktiga makrobesked och statistik och vad det kan påverka. Om vi tar och kikar så ser vi att det kommer in en hel del imorgon. Vi har tidigt på morgonen för er som handlar japansk index eller yen. Statistik från Japan. Sen har vi Tyskland 9.30. Euroområdet. Klockan 10.00 och påverkar självklart både valutor och index med exponering mot den här marknaden. Vi har eurobesked klockan 16.00, även USA 16.00. Så fullsmetat med statistik imorgon alltså. 24 onsdag, Tyskland vid 8. Vi har USA, existing home sales där klockan 16.00 och även 16.30 för er som handlar olja. Petroleum reporta. Och sen så har vi på torsdag tysk statistik klockan 10, 14.30 USA, fredag tidigt på morgonen, japansk statistik återigen för er som handlar index eller eventuellt Nikkei idag. Och sen lite statistik från UK klockan 10.30, USA 14.30 och vi avrundar med Michigan Consumer Sentiment Index klockan 16.00. Så en hel del statistik att hålla koll på och inte alltid, men kommer oväntade besked så kan det innebära volatilitet. Så försök att anpassa positionsstorlekar och eventuellt använda garanterad stopploss om man vill handla över beskeden. Kan ju vara att föredra så man slipper eventuella slippage eller prisgap i marknaden. DAX har sen sist vi träffades kommit ner, sidledes konsolidering. Vi identifierade en potentiellt tekniskt överköpt nivå kring 10 800 i måndags dag, förra måndagen. Och det spelade ut väl, säljare kom in, marknaden började veka över och vi handlades ner mot målområdena kring 10 500. Vi hade nämnt 10 400 som ett eventuellt scenario, men det kom riktigt aldrig dit utan större uppåtgående trendlinjen höll ihop bra då. Och det vill säga vi fick ett bryt av den här uppåtgående trendlinjen, vi fick några tester och så sålde vi av. Nu återstår att se, köpare har kommit in starkt här på morgonen, vi kanske inte ens ska vända ner till utan det finns absolut ett scenario enligt teknisk analys där vi bara fortsätter att handla uppåt i den här trendkanalen. Just nu på morgonen så har vi kommit upp så att vi i alla fall testar den här nedåtgående trendlinjen och ser fortfarande relativt starkt ut. Återigen skulle vi börja vika över ner så får vi kika på den här uppåtgående trendlinjen, den blir viktig. Skulle den brytas, ja, då får man vara väldigt försiktig. Ja. Däremot som det ser ut nu så finns det köpstyrka i marknaden. Vi fortsätter att handla upp här och teknisk analys indikerar potentiellt test av förra highen på 10 800. Och där får man utvärdera hur det ser ut då. Så länge vi handlas över den här uppåtgående trendlinjen så ser det positivt ut i index här. Fortsatt positivt. Även OMX. Även om det är lite diskrepans där så är det väldigt lik action som i DAX. Det vill säga vi bröt ut kring de här viktiga nivåerna. Vi fick återigen testet. Vi har nämnt 1390 som väldigt signifikant nivå då. Förra motståndet som vi bröt upp igenom egentligen och sist vi träffades då så stod vi här vid 15 augusti. Det var samma läge där egentligen som på DAX så att vi var väldigt överköpta. Ett test om 1390 tädde sig troligt enligt teknisk analys och vi kan se att det ser väldigt snyggt ut här nu på DAX-basis om nu köpare fortsätter att handla upp här. Då har vi fin symmetri. Däremot skulle vi börja bryta ner över den här uppåtgående trendlinjerna. Men då får man vara försiktig igen då. Men tills dess så gäller det fortsatt
Uppsida enligt teknisk analys, så vi ska ta och dra en trendlinje här på de senaste topparna och se om vi håller på att komma förbi den. Just nu ser det ut som att vi gör det. Här får man vara försiktig såklart om det kommer ner och stänger under. Däremot kan vi etablera oss över den här linjen. Och vi kan egentligen komma ända ner till 13,95 då och ändå vara fortsatt uppåt i kanalen och ha potentiellt mer uppsida. Skulle vi börja byta över här får man vara försiktig då såklart. SPX, kikar vi ut på dagsbasis så ter sig att konsolideringen är väldigt kraftig. Däremot ser vi att konsolideringen ändå är uppåt och vi kan nu, eller har kunnat börja måla ut en uppåtgående trendkanal, även om det är betydligt mindre lutning på den. Återigen, det är samma uppåtgående trendlinje som i andra index, även om S&P är uppe i princip för all time high då, som är intressanta, så att vi handlas fortfarande över den. Och nya målområdet här på S&P som vi nämnt har hållit upp bra. Teknisk analys indikerade att den här 2180 skulle förvandlas till något typ av stöd om det bröts, vilket det tenderar eller ser ut som det har gjort det nu. Vi har svansen på rätt sida även idag här. Viktigt såklart, om vi börjar vända ner ser det betydligt svagare ut. Titta på nivåer längre ner däremot som det ser ut nu då, så bör vi fortsätta handla upp enligt teknisk analys i den här kanalen då. Fick en positiv vecka för euron förra veckan. Vi bröt 1,12-området som har nämnts som signifikant och köpare kom in. Dock har vi inte tagit oss förbi den viktiga 1,13-nivån. Vi är där och cirklar just nu. På veckobasis tycker jag ändå att den större kanalen är ner. Fortsatt långsiktigt bull case för dollarbullsen enligt teknisk analys. Kikar vi in på dagsbasis så kan vi även måla den här uppåtgående trendlinjen. Eventuellt test av den på fel sida då. Det skulle indikera att dollarn bör ha styrka här. Däremot skulle vi ta oss över det här området får man vara försiktig, men vi ser att det är samma utmärkta område som vi har pratat om i egentligen hela 2016 här, där säljare kommer in. Så självklart om det skulle komma upp och testa de här nivåerna, men då har vi nivåer som har försvarat så otroligt starkt. Däremot fortsätter 1,13 att hålla här och vi börjar söka oss ner igen. Om man går in på dagsbasis här, då ser symmetrin ut väldigt fin ut och vi potentiellt har en påbörjad nedåtgående trendkanal här på dagsbasis. Och första målen bör ju då vara trendlinjerna i den här mindre formationen. Någonstans 1,12 och komma ner och testa den nivån igen då som vi bröt här i förra veckan. Bryter vi även där så tittar vi på lägre nivåer längre ner. Runt 1,1 på lite sikt då. USDJPY gjorde en lägre low förra veckan men har kommit tillbaka bra enligt teknisk analys. Köpare ser ändå relativt starka ut nere vid den här 100-nivån. Ser vi har haft flera test och vi har egentligen en trippelbotten här. Just nu så ser det ut på dagsbasis som att vi börjar dra oss över. Det är verkligen på håret här, men kan vi stänga den här dagen över den här nedåtgående trendlinjen och köpare kan fortsätta att komma in här, då bör vi se en början på en större rörelse upp mot potentiellt 103-104 då. Däremot om vi återigen kommer in i den här kanalen, definierade kanalen ner, så bör vi börja titta mot jämna 100-nivån igen då, och bryter vi de här nivåerna då finns det potentiellt för betydligt mer nedsida då. Däremot just nu så handlas vi över den här nedåtgående trendlinjen och tills dess att vi kommer tillbaka i den här kanalen neråt då, så finns potentiellt för bra uppsida enligt teknisk analys. Vi kan även se att det här är tidigare bottnar som binds ihop fint då, så tekniskt sett ser det bra ut. Guldet, om vi kikar på den, har försvarat viktiga 1340-nivån.
Både 1350 och 1340 har spelat ut som säljnivåer enligt teknisk analys för köpare och säljare. Och vi ser att den här större uppåtgående trendlinjen ger en bra säljstyrka hittills. Om vi tittar på var vi stod i förra veckan så var vi uppe i de områdena och vi viker över fint här på 1350. Just nu har vi tagit oss förbi 1340 och är på väg ner mot 1330 idag. Kan säljare fortsätta här så ter sig fortfarande 1300 som jag nämnt. Tag nu här igen. Troligt även 1290 idag. Kommer vi tillbaka in i konsolideringen då får man omvärdera, men just nu så ser det ut att finnas potential och vi kan dra även en alternativ trendlinje här då, som eventuellt första mål för den här rörelsen. 1325 då. Bryter vi även där, då bör vi få mer nedsida i ett teknisk analys. Oljan har ju spelat ut väldigt bra. Vi har pratat om ett test av 50 igen och det har vi fått nu. Så det är roligt. Ska vi ta och zooma ut lite här. Och rensa upp lite linjer. Så. Väldigt styrka i den här. Nämnde att det kunde finnas ett kortsiktigare test ner då. Här i förra veckan, men vi körde bara på så att kanalen handlade upp och vi kom upp till den här viktiga signifikanta 50-nivån. Nu återstår det att se vad som händer. Ska ta 4 timmar och se om vi ser lite bättre där, men vi har en väldefinierad kanal upp och frågan är om vi har brutit den nu alternativt om vi ska fortsätta uppåt här i kanalen. Säljare har kommit in här på morgonen. Vi har förvisso faktiskt stigande bottnar här. Vi skulle kunna måla ut en trendkanal eller en trendlinje i RSI. Däremot så finns det risk att vi viker över ner här och då ter sig ju ett test av den här förra nedåtgående trendlinjen relativt troligt. Kring 48 eller liknande då. Däremot försvarar vi de här nivåerna, då bör vi fortsätta uppåt enligt teknisk analys. Så återigen, om vi kikar ut, vi var ställde oss klart positiva givet att den här viktiga tekniska nivån höll ihop 41 i början av augusti. Sen dess har vi i princip bara handlat upp och vi har nu träffat den här intressanta tekniska nivån 50 på uppsidan då. Finns fortfarande utrymme att komma ner till 48 och ändå vara i en uppåtgående trendkanal, det vill säga definierad uppåttrend. På den här kortare tidshorisonten, däremot börjar vi bryta ner under här igen, då får man vara försiktig. Men vi har även ett scenario där vi bara fortsätter att handla rakt upp i kanalen här, men dock ser det tekniskt väldigt överköpt ut. Så där, det var veckans marknadssvep i indexvaluta råvaror med mig, Nils Brobacke, analytiker här på CMC Markets. Har ni frågor eller funderingar så återigen, tveka inte att mejla in oss på marknadssvepet@cmcmarkets.se. Aktiesvepet kommer ut senare under dagen här, som vanligt. Det blir som förra veckan en nedbantad variant och för VIP-gruppen så kommer fullständiga analyserna ut. Är det några analyser utöver det vi har tittat på idag, tveka inte att höra av er till mig så kan vi prata marknad då. Annars får jag tacka för idag. Lycka till i handeln och fortsatt trevlig dag.